Tjena, det var kompan här och nu är det dags för en live-com. Det var ett bra tag sedan vi körde en live-com, jag vet. Men det har ju gått så jävla dåligt på senaste tiden. Men nu har jag faktiskt värmt upp hela dagen och det har gått bra hela dagen. Så det saknas bara att det skulle gå åt helvete nu. Vi kör lite team deathmatch med vapnet Peacekeeper. För jag har faktiskt inhandlat Season Pass nu, så jag har alla DLCs. Vi kör med Peacekeeper med Reflect Sight och Laser Sight. Och den här ska inte ha den här. Den ska ha Extended Clip. EMP-granat och C4 ska vi inte heller köra. Vi ska köra med en vanlig granat. Dexterity, Toughness och Lightweight. Ska vi se hur detta går. Kör på Rush, det kanske vi ska välja. Lite schyssta här. Och klaga inte på mina val utav scorestreaks, för jag är verkligen dålig. Så jag väljer det som jag känner liksom att är funktionabelt för kartan, det vill säga. Och anledningen till varför jag har min facecam här är för att jag kommer sätta upp greenscreenen här. När jag får den, snart, någon dag denna vecka. Lär det komma, annars vet jag inte riktigt vad de håller på med om det inte kommer någon dag den här veckan. Och ljudet vet jag inte hur det är, för jag har inte riktigt placerat micken på någon bra ställe än. Så vi får se hur ljudet är. Vi får hoppas på det bästa. Kanske kommer höra lite tangentbordsljud, men ja, tror inte ni lider. Vi ska köra med Peacekeepern som sagt, med den setupen som jag just byggde upp. Så vi springer väl in här. Och jag kör utan ljud av någon anledning. Jag har ingen headset på mig. Kanske skulle koppla in headset. Så vi får göra det när vi dör faktiskt, känner jag. Då får vi koppla in vårt magnifika headset. Kastar en EMP där. Och så har vi fått en träff med EMP i alla fall. Vi får hoppas på att han kommer här någonstans. Där hade vi honom. Jag ska koppla in headsetet här. Där har vi dig. Sådär ja. Nu ska vi se om det här går bättre. Ska vi se här vår farbror Frey tar fram i sin ypperliga lilla kanonkarta. Ska vi se, ingen kill där. Vi får en assist utav någon av våra teammates. Kastar över en EMP där. Känns ypperligt. Får en träff med EMP'n. Får även en assist med våran lilla EMP. Så vi springer runt här. Försöker vi att komma fram här så att vi kampar in de här killarna här. Och där kommer en kille. Och vi tar honom med ypperligt lite skills. Så där har vi en kille och vi tar honom också. Det går ju ypperligt. Och så kommer en kille här. Kommer en kille här med kniv. Vi fick nästan en double där. Kom fram. Kom fram. Jag såg att det var en kille där uppe. Så jag får hålla sikten uppe där uppe. Så att det inte kommer någon kille och täpper oss. Så ser det kommer massa konstiga granater och grejer överallt. Och där hade vi han med kniven. Jag stör mig på killar som springer med kniv. För det är någon skill liksom. Man springer bara runt där bara. Kanske skulle köra en sån här knife challenge någon gång på min kanal. Eller typ köra en challenge vecka där jag kör challenges en hel vecka. Det vore nog ganska grymt. Alltså bara typ pistol challenge, knife challenge och massa sånt där. Det kanske vore rätt grymt alltså. Jag tror ni skulle uppskatta det. Eller vad säger ni grabbar? Tror ni att det skulle bli bra? En challenge week. Vad de skjuter här i vilt. Vi klättrar upp här. Och så försöker vi kampa ut någon kille här. Nej, vi går runt. Nej, och så failar vi totalt. Vi har 3-3 i stats. Vi skulle ju varit glada om vi hade haft lite bättre stats. Men, ja. COD har ju blivit lite av ett utmaningsspel. Det har ju blivit väldigt svårt på senare tid. Vad landar jag på? Jag landar på en kille. Jag hoppar ner och landar på en kille. Vad är oddsen att vi hoppar ner och landar på en kille? Vi springer genom paintballbanan här. Kör ut genom den här dörren. Nej, vi väntar lite. Nu kör vi ut när vi har fått ut en kille här. Så att inte vi är de första de ser. Och så tar vi en kille. Nej, vi får bara en assist. Klassiker. Wow! Varför går det så dåligt så fort man spelar in? För det är för att man försöker prestera bättre än vad man kan göra. Så då blir prestationen en aning sämre. Jag vet inte riktigt varför det är så. Och nu kommer en fin grej på mig och dödar mig. Klassiker. 4-6 stats. Kan vi inte bara få någon så här ryck och börja kötta sönder liksom? Det har gått bra hela dagen. Jag har försökt kört med B23. Jag har kört lite så här B23 challenges för mig själv. Och
Även om jag har kört med bara B23 så har det gått bra av någon anledning. Men nu, så fort jag spelar in så vill det inte. Men kom igen, hur snabba vapen har de? Har de en typ rapid fire på en skorpion och bara wow, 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 wow. Typ. Alltså han lär ju ha rapid fire. Ska vi se här. Japp, han har rapid fire. Det säger ju allt. Lägg ner ditt raketgevär. Du vinner inget på det. Du vinner inget på att springa runt med ditt raketgevär. I och för sig så gör han det, men alltså, still. What the heck? Men seriöst. Kommer han där med sin lilla Newtube och bara, jag är skillhacksor, jag har ingen liv. Min mamma sa att det var bra att köra en Newtube, så jag tänker köra en Newtube. Min mamma är kodeliten 1337. Alltså, kom igen, varför ska, så fort jag spelar in ska jag handla med Elite som bara, Elite Hacksor 1337. Typ. What? That grenade kill. Kom igen, min kära lilla potatisgratäng. Det suger ju. Kom igen, vi drar över en EMP där. Och så har vi en kille där. Men varför kan du döda dem för? Vad är fel? Du är 40 skott. Då har du 40 skott på en kille och den bara, nej. Min pappa, han sa att det är olagligt att döda, så då går det inte att döda mig. You get it? Finally, en kille i alla fall. Alltså, kom igen alltså. Vad har ni för vapen? Ni skjuter ju snabbare än Steven Seagals utlösning, typ. Ja, där! Äntligen fick vi två stycken i alla fall. Två killstreak. Jävlar. Kan det bli bättre? No! Nej! No! Nej, alltså det där gick ju inte. Det gick ju inte som väntat precis. Det kunde ju varit ett bättre game. Kolla, där får jag en. Så får jag en till. Där, kom igen nu, dö. Tack, tack, tack. Applåder, applåder, applåder bro. Nej. 13-13. I alla fall 1-0 i ratio. Det får vi i alla fall hurra för. Nej, men tack för att ni kollade på den här live-kompen. Det har varit väldigt kort. Men jag hoppas ni uppskattar den ändå, för jag har ju faktiskt inte spelat så mycket kort på senare tid. Men jag hoppas ni uppskattar den här live-kompen, så hörs vi i nästa video. Glöm inte att klicka på gilla-knappen. Tack och hej. Leverpastej!